Tja och välkomna till Spelbröderna i spelsoffan, avsnitt 4 skulle man kunna kalla det här för. Ursprungligen så tänkte vi spela Dead fucking jävla Island. För att ja, på baksidan så står det ju så här. Det står ju i och för sig Players 1 och sen står det Co-op 2-4 och så står det System Link 2-4. Så när vi startade upp spelet och tänkte i allas våran glädje att vi skulle lira lite Dead Island, få slakta lite zombies, och vad var det som hände, Emil? Det hände ju inte så mycket, ärligt talat. I och med att det gick inte att spela fler än en person på samma skärm. Det gick inte och joina, det var bara System Link som gällde. Det var bara System Link man hade som alternativ. Ja, och därför är det kul att de skrev ut Co-op 2-4, för det är ju tydligen inte Co-op 2-4. Det finns inget game mode som accepterar 2-4, bara över System Link. Vilket alltså då renderade ett epic jävla fail. Ja, det så. Här är epic jävla fail. Så som bestraffning eller belöning till så det här, så väljer vi att spela ett annat helt underbart fantastiskt spel som inte jag har spelat, jag antar att inte du har testat. Nej, men vi ska spela Fantastiska Fyran, Rise of the Silver Surfer. Vi går från Dead Island till Fantastic Four. Ja. Liksom. Det är bra grejer. Som sagt, det här, vi ser fram emot det här spelet, kan vi ju säga. Vi har ju hört väldigt lite om det och därför är väldigt väldigt enorma på det här. Är vi säkra på att det här fungerar i Coop nu då? Det här står det faktiskt Players 1-4. Okej, och så står det Coop 2-4. Uh-huh. Hade det stått Coop 1-4 så hade det blivit orolig. Ja, precis. Coop 1-4. Ja. I'm cooping alone. Så nu ska ni få bli belönade. Istället för att se kanske ett kvalitativt zombieslaktarspel, så får ni se ett kvalitativt skitspel. Yeah. Nu kör vi. Press start. Okej, autosave. New game. Yes. Normal. Yes. Oj, hard drive. Yes. Hard drive. Oj. Tryck start. Ja, det här ser lovande. Varför var det inte så här på Dead Island? Ja, det kommer på. Jag tror du väljer, då kan inte jag få vara honom. Vad ska du vara? Om du väljer honom, då tror jag att jag inte får vara honom. Okej. Ja, det finns ju 4 att välja mellan. Ja, det är stora valmöjligheter här, måste jag säga. Ska vi vara osynliga, eller ska vi vara fantastiska, eller ska vi vara The Thing? Jag gillar The Thing. Human Torch. Har du sett filmen förresten? Nej, det har jag inte gjort. Det har inte jag heller. Det brukar ofta vara filmreferenser i sådana här spel. Och ja, det är ett filmspel, så det är jävla massa. Och generellt sett så spelar jag filmspel och jag har typ aldrig sett filmen, för att filmen brukar oftast vara barnvänlig och jag känner att det inte är tillräckligt tillfredsställande i min japanska ultravåldådra. Så därför sätter du istället i spelet. Fint. Det kommer ju vara ännu värre. Men, gay. Jag... Achievement. Ja, så, ja. Jag ska inte vara torken. Jag tycker att alla ser så jävla röviga ut, förutom jag tar honom. Nej, Kitty, jag får vara honom. Jo, det får du faktiskt vara. Nej, ja, nej, men var det Fing du? Nej, men jag vill inte vara The Thing. Kolla på honom. Ja, men... Han ser helt horribel ut. Ja, men det är det som undrar. Jag vill inte vara Mr. Fantastic. Ja, men vi kör Mr. Bög och Bög. Ja, Mr. Bög och Bög. Fantastic och Human Torch. Torch. Press start. To continue, screw. Jag tror jag aldrig har tagit så här lång tid att välja karaktär någonsin i ett sånt här liknande spel. Varför vi inte kom överens, det var ju för att The Thing var ju otroligt mycket vackrare. Alltså ingen blev The Thing i slutändan. Jag menar, det är den här situationen där alla failar, ungefär som i Dead Island. Oj, kolla The Thing. Vi kan ju säga på en gång att typ, de såg inte alls lika ut som på bilden vi fick välja. Kanske The Thing. Ja, men jag skulle säga Thing. Vem är det här? Är det här Fantastic eller är det Torken? Måste vi titta på det här? Jag vet inte, jag vill se Alba. Jag drack förbi. Okay. Så, oj, här är jag. Man slåss. Oj, jag är gummimannen. Display hint. Jag vet inte se någon jävla hint. Team hint, ja, det stod ju där uppe. Ja. Weak attack, strong attack. Ska vi spåra på den här eller? Ja. Kanske The Thing som behöver komma. Vissa av skåpet ska stå The Thing. Ja, nu har The Thing. Ja, men fan, varför välja? Varför har The Thing? Helt onödigt att välja. Varför ska man välja gubbe om man ändå kan slösa i spelet? Åh! Helt värdelöst. Fanns det något logiskt beslut i det här spelet? Jag tar om.
Jag kommer inte ihåg vilken knapp jag bytte på däremot. Ja, jo, men det var, jag tror det var någon styrkorsgrej eller? Ja, det kan det vara. Jag tyckte det kom upp någon snabb rekord. Ja, nu håller de på att vandra in i The Things Lair. Jag har ingen aning om vad det är som pågår, men eller, ja, det, vi är på väg till någon fiende där i alla fall. Vi springer in. Och pick up. Pick up. Du kan lyfta upp. Ja, pick up. Skit. Gather all teammates in the babysitter to proceed. Då skulle du inte ner på hissen här, tror jag. Jo, det skulle vi nog. Eller vad är det här som du ser här? Jag tänkte också det, jag tänkte slänga det. Bara, så det är som vanligt det här behovet att ha. Det här säger use control. Use computer. Use computer. Nu kan vi. Kolla, vi skulle ju dit. Nu kan vi åka den här hissen, tror jag. Hissen. Elevator. Elevatorn. Kom igen, på med er. Vad händer? Och ja, den åkte neråt. Undrar om jag kan bli låsa in på en knapp. Kan du säkert bli sin spöare. Nej. Piledriver, kom igen. Piledriver och Mike är med. Vad fan. Hitta några fiender vi kan döda nu. Jag bara följer det. Jag pallar inte engagera mig. Jag bara följer det. Där har vi något. Här har vi dörren. Den ska jag slå ner. The thing. Där. Ska vi aktivera den? Open door. Men fan, det är inte att behöva trycka på en knapp för att aktivera den. Att en dörr ska öppna. Ska man inte bara springa igenom den? Bara, nej. Kolla, den här bara öppnar sig själv. Ja. Press XXXXX to do shit. Ja. Piledriver. Det är visible moments på. Ja, teamwork där också. Men vart tog alla andra karaktärer vägen? Jag vet inte, blir det de... Vilka? Ja, just det, det är din jävla karaktär. Det här var jättekonstigt. Vi kunde välja val. Vi var fyra i början. Ja, här står de. Varför hänger inte de med? Ja, men skit i dem. Kom och slåss då. Vill de vara... Fegisar. Okej. Här var inte. Det påminner mig lite om något X-Men-spel tror jag spelat också. Kolla, jag springer in med gubbar här. Jag vet inte om det är torka eller. Det är hit vi ska då. Ja, det här jag ska trycka pick up. Det var det här vi kom ifrån? Nej, det var det inte. Ja, Oj. Nu kom hon ding. Oj. Jag bytte till en annan karaktär och helt plötsligt så... Han, det var han som öppnade dörren. Ja, men fan. Jag tyckte du lagde till där lite också, lite sjukt. Kan du tänka dig att det här är faktiskt bättre än The Dagland? Ja, precis. Jag kan med att spela på en skärm. Okej. Inte varje dag det händer. Vi har ju faktiskt lyckats döda... Hur många dödade du med din Piledriver? Jag tror jag sopade på två. Men... Jag tror jag tog två eller tre stycken. Alltså. Det är fler än zombies, men vad händer nu? Okej, här är den här underbara AI. Hissen ska åka ner. En karaktär förlöft oss, men den osynliga kvinnan... Fick vi warpa in, för hon vägrade följa efter, så jag vet att det är AI-in. Det var rätt trasigt, det här verkar vara ett trasigt spel med andra. Ja. Ja, de hänger inte ens efter och ändå så är de liksom livsviktiga för att man ska kunna komma vidare. Det är helt sinnessjukt, kan man inte kalla på honom eller någonting? Man kan bara byta, så han hänger. Får man ta upp allihopa så här en för en bara. Som att spela ett spel inte i realtid. Ja, för att skita med. Låt dem vara. Turn, but... Aj! Det är någon som skjuter på oss. Åh, man kan springa fotboll. Ska ha en mening att man ska springa fram såhär. Bam, bam, bam! Skjuter ju sådana här Mario-bollar. It's a me, Mario. Ja, men det ser jag. Skjuter. Janne Berg. Där är något. Fan, det är helt omöjligt att sitta mot honom eftersom han står han där också. Så jag kastar grejer med B. Kan också byta kameravinkel ibland också. Det gör man på R. För fan. Det här är ditt... Kolla! Det här är ju... Tog du tag i den här nu? Det här fick jag en känsla av Star Wars The Force Unleashed. Kan man plocka bollar i det? Nej, inte plocka bollar, men du kan lyfta saker i spelet och kasta iväg för att döda gubbar. Ja, men det är ju som det problemet är att i det spelet så görs det ju på ett väldigt bra sätt för fysiken där fungerar. Här är det ju verkar bara trasigt. Helt underbart. Just det med att man måste trycka på knappar för att få dörren att öppna sig. Vad är det liksom? Press B to grab pillar. Man kan plocka upp de här i alla fall, det är rätt skit bara. Ja, men du kan göra det för du är stor och stark. Jag kan ju bli osynlig så här och sen kan jag springa av. Kolla, den bara plockar upp den här. I am the thing, I am He-Man, the Hulk. Det här var ju ett rätt tragiskt spel faktiskt. Ja.
Vänta nu, jag kan gå in där. Nej, där kunde jag inte öppna. Någon som lever fortfarande. Han hade tidigare, han dog inte av att bli ihjälkastad mot marken. Liksom. Shockwave, Destroy Obstacle, RT plus B. Ben Hint. Såja. Såja. RT och B sa jag ju bra till att läsa upp igen. Ja. Jag är beredd att jag ska kasta skit på skit. Han ska ju stå här och teleportera hit. Kom då. Let's go! Får inte döda dig. Inte alla här nu? Jo. Nej. Nej, nu. Nu är det så. Tyckte du på någonting där eller? Den bara, nej, den bara kommer igång. Den bara kommer igång. Ja. Den laggar efter ett halvår. Liksom. Yes. Det här är belöningen för att... Vi som tänkte spela Dead Island. Alltså. Ja. Och det här är belöningen. Det kan man ju säkert styra i alla fall. Du kan bara få öppna den här dörren och de andra bara uttrycka. Ja, det var någonting. Är vi tillbaka? Ja, RB är typ till 5. Oj, vad jävlar. Skjut och grejer på mig. Ta sönder. Fan, det var vad det skulle vara. Åh, jag ska slå sönder. Det händer ingenting på RB. Jag vet inte. Jag vet inte, för att vara ett fantastiskt 4-spel så är det ju faktiskt inte riktigt så här fantastiskt. Var köpte du det här spelet någonstans då? Ja, det är ju klassiska att Tradera för att hitta billiga skitspel. Okej, hur mycket betalar du för det här då? Jag är hemskt att säga att jag inte betalar för spelet. Ja, faktiskt. Men det gjorde jag faktiskt. Och jag är glad att jag inte kommer ihåg summan, för att det här är ju mer tragiskt skit än skit liksom. Jag kan ju absolut inte under några omständigheter kunna rekommendera det här. Alltså det är ju spelbart faktiskt. Alltså inte för att vara sån. Alltså jag vet inte om den skulle spela om man skulle vara själv och spela. Så nu är jag utanför skärmen. Jag vet inte vad jag gör. Liksom. Och just det, man måste justera den här jävla kameravinkeln hela tiden också. Och så man ska trycka på massa knappar för att öppna dörrar. Ja, helt plötsligt så lever honom som jag knockade precis. Man tror att han dog, men det gjorde han tydligen inte. RTOA. Johnny Hint. Vem är Johnny? Är det han här? Det är nog han. Nej. Är det här han? Johnny Hint. Nej. Let's go. Vi svarar RTA. RTA var det. Jävlar, du fick en achievement i alla fall. Woho! Party. Det är sådär ja. Ah, men för fan. Vad är det man ska göra? Jag pallar inte, jag hann inte läsa heller. Så det är RTA med Johnny. Vad är det jag? I'm ready. Nu. En av de här fantastiska fyran är för närvarande död. Ja, okej. Okay. Där dog den andra också. The suicide is painless. Vi ska väl kolla hur det här går till då. Alltså, jag ska... Nej, de lever upp efter ett tag. Ja, och jag ska ju starta den där borta. Så att jag måste säkert... Men ska vi, kanske finns tips. Display hint. Johnny hint. Pull RT plus A to fly. Vem är Johnny? Alltså jag tror inte att kvinnan... Där! Där, han var tvungen att ta sats först och grejer. Mm. Så jag ska trycka på någonting här. Ja, B. Men jag tryckte det flera gånger. Ja, men ställ dig igen då. Jag känns som att du håller på att flyga. Nu. Ja. Yeah. Yes. Ja, det verkar, jag vet inte, det verkar inte gå där, för de reser sig upp efter ett tag. Fantastic Four, kolla han bara, yeah. Och jag tycker att vi ska befri oss själva från det här spelet. Alltså det kommer ingenstans, så det här är helt värdelöst. Ja, men det här var fucking broken. Fucking broken shit, ja. Nej, men så går det när Dead Island inte fungerar. Och jag skulle inte ens rekommendera det här spelet till sådana som gillade filmen. Nej, fuck that game helt enkelt. Ja. Det här är ungefär lika spelbart som Hannah Montana kan jag säga. Och hänger ni på våran blogg så vet ni vad jag pratar om. Ja, spelbröderna over and out.